jag har blottat mig själv och talat om grejer jag inte brukar berätta. Vad är det till exempel? Nej, jag... ja... Okej, hoppar över. Jag tycker inte man ska gnälla över hur man har haft det exempelvis, utan man under sitt liv, utan man ska se framåt, man ska göra någonting bra av sin situation. Men jag har talat ut om min barndom som var för jävlig många gånger. Det är där jag har öppnat mig på det här godset och det kändes skönt faktiskt. Vad skulle jag annars göra här om jag inte visar vem jag är liksom? Om jag bygger upp en kuliss. Det är bara bullshit. Så jag hoppas den bilden kommer fram samtidigt som jag hoppas att ni spexar Robban kostymen också. Så det finns två sidor här. Är det viktigt för dig att visa båda sidorna av dig själv? De flesta kanske känner dig ändå som den här spexaren mer än den andra sidan. Ja, men under alla år jag har varit medieaktuell så har jag aldrig fått säga vem jag är eller vad jag tycker. Och det har jag fått göra på slottet. Så det är jätteviktigt. Samtidigt som det egentligen inte har någon som helst betydelse. För jag är lite grann som en margarinklick, en teflonpanna. Jag bara flyter omkring och det rinner av mig. Liksom. Så jag är ganska hård där. Men det, visst var det skönt att berätta om det som gjorde mig till den jag är och hur jag tänker idag. Och det handlar om min barndom som periodvis var för jävlig. Jag ska inte gå in på varför och hur jag tänker på mitt familjeliv idag och jag försöker vara en bra far. Precis, vi vill inte gå in på varför, men hur tog de andra emot din berättelse? Ja, det var under min middag så jag blev ganska hårt pressad med en jävla massa frågor och jag avslutade med att berätta hur jag hade haft det i min barndom som periodvis var förjävlig och var fylld av hat. Och det här har ju alltså gjort mig till den jag är idag. Och jag har byggt upp hatiska känslor till kärlek istället. Och jag har försökt vända på det och vara större än det förakt jag har känt mot personer i min närhet och ja, liksom bara släppa det för att inte gå under och bara ja, gå under och värdelösa känslor. Det är jobbigt att vara förbannad liksom. Så när man är en positiv person som jag är liksom, så jag ser framåt. Och jag släppte där, men jag har berättat om det här på godset. Det är min historia och den kommer komma fram. Och det känns skönt för dig? Ja, det känns otroligt skönt. Och då kanske det också visar sig... Ja, det känns otroligt skönt att ha berättat sin historia. För som en medial person så vet jag ju att många har stört sig på mig under många år. Så det kanske kan ge en förklaring till varför jag agerat som jag har gjort. Och hur jag tänker, men framförallt vem jag är nu och vad jag vill göra.